Vi tänkte nu göra tomat-challenge. Tomatpuré-challenge. Ja, vi kommer använda den här. Icas tomatpuré. 200 gram. Ja, och så har man varsin sked. Jag har cola, fast hon har druckit mer. Nej. Så nu kör jag. Oj, vad äckligt. Alltså jag har rökt tomatpuré. Inte jag heller. Lukta. Yeah. Det luktar gott. Nej, det gör inte. Ew. Vi testar. Ew. Kolla här. Det är där i kameran liksom. Oj. Fy fan vad äckligt. Du fick mer, mindre. Jag vet. Ungefär sådär. Ja. Åh, vad äckligt luktar. Lukta. Det luktar, jag hatar tomater. Det luktar ketchup. Det gör absolut. Oj. Nu ska jag så här. Nu kör vi. Ät inte åt det. Jag klarar det. Okej. Smakar aldrig tomatpuré som grattis. Jag klarar det. Fast gör det inte, för det smakar bajs. Ja, vi ska vara mer känt.